Hallå där! Men oj, ska Pascal verkligen ha närkontakt med en av Nordpolens isbjörnar? Och titta där, en spåkvinna. Ser hon in i framtiden, månntro? Nej, vi får nog gå tillbaka i tiden istället för att förstå. Närmare bestämt till morgonen när Mila och mamma äter frukost. Åh, Mila, hör här, mitt horoskop. Dagen kommer att innebära spännande möten som påverkar framtiden. Var inte rädd för att prova nya saker. Vadå? Du tror väl inte på det där? Nej. Lite kanske. Ja, vi kommer ju träffa folk idag. Kommer vi? Julmarknaden, det har vi inte glömt. Vi ska träffa Claes och Jocke där. Hur kan det stå i tidningen vad som ska hända? Har de kommit över tid och rumpurvet på något sätt? Ska jag varna den stora röde? De luras bara. Hittar på. Det kallas horoskop. Kolla här. Vad är du? Och då, det vet du väl, en tomtenissa? Är du född? Vilken månad? Mitt i sommaren där, vad kan det vara? Februari, september, där någon gång? Mitt i sommaren. Då är du kräfta. Verkligen inte. Kolla, inga klor. Så här står det. Idag är en utmärkt dag att göra affärer. Du kommer att få pengar från oväntat håll. Wow, hur vet de det? Det vet de inte. De hittar bara på. Så jag får inga pengar då? Antagligen inte. Mila funderade på lurhoroskopet om mammas framtid. Och så kom hon på en sak. Tänk om hon och Elfrid också skulle luras. Hej! Vad börjar vi med? Bestäm du. Jag ska prova nya saker idag enligt mitt horoskop. Tror du på sånt? Det stod att spännande möten ska påverka framtiden. Ni vill väl inte gå med oss? Ska vi ses här igen om 2 timmar? Okej. Håll ihop nu och ha kul. Pascal Petersen tänkte också på sin framtid. När han skulle bli rik och berömd genom att avslöja en livslevande tomtenissa. Men för att göra det måste han ju först få tag på henne. Hade Pascal kunnat se in i framtiden hade han nog väntat i 10 sekunder till. För just precis när han gått. Du ska alltså vara en spåtant. Förstår du vad jag menar? Ja, jag ska hitta på saker om framtiden. Du ska säga till mamma att det kommer bli en katastrof om hon inte dumpar Claes. Fast jag vet inte. Vad ska jag säga? Det gick ju inget bra förra gången med Claes. Det är därför jag har de här. Du stoppar in den här under peruken. Och så talar jag om för dig vad du ska säga. Och du säger exakt det jag säger till dig. Exakt. Förstår du? Ja. Elfrid är fixad och farligt snygg. De har bord, stol, skylt och tält. Vi behöver tält. Okej. Ett tält som de slår upp på julmarknaden. Okej, ska vi testa? Ja. Claes är en dingboll. Claes är en dingboll. Kanon! Jag hämtar mamma då.
Men jag vet inte om jag... Ja, men det blir kul. Du skulle ju pröva nya saker då. Jo, i och för sig, men... Men in nu. Ska inte du med? Nej, jag måste hitta en toa. Men jag kommer sen. Hallå? Jag ser framtiden, spännande möten, nya saker. Säg, jag ser att ditt namn börjar på K. Jag ser att ditt namn börjar på K. Det stämmer. Du bor i ett radhus och har ett barn. En fantastisk och underbar dotter. Hon börjar på M. Du bor i ett radhus. Ett barn. Hon börjar på M. Fantastiskt. Och du är kär. Han heter Claes. Och du är kär. Han heter Claes. Oj, oj, oj. Det här ser inte bra ut. Det här... Bra ut. Va? Vadå? Jag sa inget. Claes är en komplett idiot. Inte alls rätt man för dig. Claes är Rätt man för dig. rätt man för dig. Du kommer aldrig någonsin att bli lycklig med honom. Du kommer Att bli lycklig med honom. att bli lycklig med honom. Du får inte träffa honom mer. Då blir du fruktansvärt olycklig. Träffa honom mer. Då blir du lycklig. Tack. Tack så hemskt mycket. Tack, tack. Kan du se in i framtiden? Ja. Jag kommer att avslöja den jag vill avslöja. Jag kommer att vinna priser och bli berömd. Eller hur? Ja. Allt det där. Jag visste det! Men kommer jag ta mig till Nordpolen? Ja. Absolut. Hur? Jag vet var ingångarna ligger. Men hur kommer jag vidare? Kan du se det där? Jag ser isbjörnar. Ja, men det stämmer. Det finns isbjörnar där. Du ska viska några hemliga ord till isbjörnarna. Hej, hur var det? Vad sa hon? Hon var helt otrolig. Hon kunde nästan våra namn. Hon kunde Claes. Hon sa att vi passar perfekt ihop. Är du säker? Ja, han är rätt för mig på alla sätt. Tack, älskling. Men vad har du på med, dingskalle? Packar? Du skulle ju bara säga det jag sa till dig. Jo, det också. Men det är inte mitt fel att du helt plötsligt tycker Claes är toppen. Det har jag väl aldrig sagt. Gjorde du visst. Jag hörde det klart och tydligt, trots allt brus. Vilket brus. Det brusade väldigt då och då. Men jag lyckades ändå tyda vad du sa. Med min exceptionellt goda hörsel. Okej. Vad säger jag nu då? Elfrid är en underbar och duktig liten nissa. Elfrid är en... liten nissa?
Men det var faktiskt inte mitt fel. Nästa söndag är det dagen före dagen. Och vi har inte kommit någon vart. Men då kan man säga så här. Att det kan bara bli bättre. Och vet du vad? Mitt horoskop slog in. Jag fick pengar. Titta! Jag tror inte det blir någon riktig jul för mig. Hör på mig. Jag lovar att din önskan ska bli uppfylld. Vad snällt av dig. Mila, jag kanske inte är Nordpolens bästa nissa. Jag kanske inte ens är topp 10 eller 100. Men det här ska jag klara. Hallå där! Mm.